framåt! Jag ser
Thank you.
Kasta Felix! Ja, den är Felix! Vända! Felix, fast Oh!
Ja, nummer 7, Emil Persson. Offensiv! Offensiv! Samma! Samma!
klassen har nummer 48, plats nummer 2, nummer 20 och tredje pris nummer 30. Era pris finns att hämta i kafé. Genomför även ett byte i 87 matchminuten och utgår nummer 20, Viktor Bylund, och inkommer nummer 13, Lukas Bolling. Vi vill även passa på att påminna om Vigdeholms nästa hammamatch som är den 10 september 13.00 mot Österåker.